Mama. Hallå. Hallå. Hallå, hur är det med din mamma förresten? Jag kollade våra kontaktlistor. Jag hittar ingen annan kontaktperson än din mamma. Finns det någon annan som vi kan höra av oss till, eller? Hallå, Cleo och de ska typ dricka på avslutningen. Vem bryr sig om hur Cecil ser ut? Alltså den här Antonia, hon verkar ju helt gränslös. Antonia, du vet väl om att du kan prata med mig om vad som helst? Jag har inget att säga till henne. Hon kanske har någonting hon vill säga till dig. Du tänker inte sluta dricka.